Nu så ska vi till segertåget då. Ja, precis. Vi pratar och tänker på sminkörparet Eva von Bahr och Love Larsson. För de vann ju en guldbagge förrgår för bästa smink. Mm. Och nu? Nu är de ju nominerade till en Oscar för sitt arbete i En man som heter Ove. Och vi kan väl inte göra annat än att gratulera och applådera till Eva som är med oss på FaceTime. Dubbelgrattis! Alltså det är helt fantastiskt. Ja, alltså jag vet inte, jag har liksom, man kan, det finns liksom inte ord. Jag kan bara säga mäktigt. Alltså råmäktigt. Alltså först vinner ni den här guldbaggen i måndags och då kan jag tänka mig att det kanske blir lite firande. Och sen kommer den här nomineringen. Alltså vi avslutar ju festandet då i måndags klockan 04.00 och sen så var man ju lite lätt mosig när man hörde att aha, så läste de upp och så var det en man som heter Ove har gått vidare. Alltså då kände man bara, åh herregud. Den här festen tar aldrig slut. Men du, det är faktiskt andra gången som ni är nominerade till en Oscar. Mm, det stämmer. Och på raken dessutom, 2 år i rad. Alltså, vi räknade inte direkt med att vi skulle bli nominerade. Alltså, vi visste ju att chansen fanns, men alltså, det kom ju ändå som man bara tänkte, ooh, liksom. vad tror ni om era chanser i år? Ni står bland annat mot Star Trek. Jag tror ändå att vi har större chanser i år än vad vi hade i fjol. Och alltså för vi, nu är filmen också nominerad i bästa utländska, så att vi pushar ju lite för varandra och det är bara så, mest uppmärksamhet vinner. Mm. Så rent jobbmässigt då, vad betyder det att vara nominerad just till en Oscar? Alltså jag vet inte, vi är ju glada, vi vill ju jobba här hemma, vi vill bo i Sverige, jag vet egentligen inte, alltså det är ju naturligtvis så otroligt stort, alltså det är så stor grej. Jag vet inte riktigt om det egentligen betyder så mycket. Man kan väl ändå tycka att en sån här guldbagge skulle passa ganska bra tillsammans med en Oscar i prishyllan. Jag tycker att du ska ta hem den där Oscarn bara, helt enkelt. Det, faktiskt. Ja. Jag är helt på den. Nu vill jag faktiskt ha den. Ja, vet du vad? Vi gör så här. Vi hörs igen den 26 så att vi får gratulera dig. Och då vill jag att du håller den där statyetten i handen. Lätt. Bra! Tack snälla för att vi fick ringa.